Om du tittar på Bullybumpa på söndag så får du se det här. Nej, det flyttar sig. Flyttar sig? Jag ska hjälpa dig då. Nu håller jag. Vad fin den blir, Anki. Så, den är klar. Den är klar? Korkarna? Ja, ja. Det är jag. Jättefin. Anki och Pytte. På söndag klockan 18:30 i ettan.